Han är en terrorist, han är inne först upp och fikar ut på drången. Han såg även att det sista CT befann sig där. Så väljer de kanske nu att vända och springa bort mot CV. Ja, härligt. Hon kommer med sig en kille i alla fall. Den grabbar han med sig runda. Som utjämnar matchen till 1-1. Det sista rundan för grabbarna att spela på terroristsidan eftersom de har blivit överraskade som CP. Och det är då alltså till 4 runder. Nu ser vi ju en tid. Thank you.